Går ni och hämtar ormen nu? Ja, nej! Ja, det kan ju hända. Nej! Alltså jag ser typ inte vad jag gör, allting bara fladdrar runt. Är ormen där eller? Nej! Ta fram svärdet och slå svärdet. Slå. Ja, men svärdet har ingen rad, det går bara rakt fram. Det är svårt det att hitta, slå någon på. Men det är jätteroligt ju. Jag förstår din uppfattning av vad som är roligt, det är lite så här. Svigg. Ja, oh, Eater of Worlds, snälla vart är du? Jag dödade zombies alltså, alldeles själv. Snart är vi ju tillbaka där vi hittade, eller där vi skulle ta fram han ju. Ja. Vi så gillade. Jag vet dock inte vilket hål det var. Det var det stora hålet. Du kommer det var rätt hål! Sist jag kollade så var det inte flera hål. Du var rätt hål, Per. Nu tycker jag att ni är dåliga. A meteorite has landed också. Här. Alltså, ska det liksom inte vara... Det här är ett hål. Wee! Medan ni är borta och leker. Du hade gått för långt, Per. Meteorit också. Ah, nej! Har du batteri... Är det någon borta hos dig, eller? Meteoriten? Den landade, stod ju att den... Nej, det här är inte rätt, men det finns... Det bara... Det händer för mycket just nu. Ja, alltså varför är det en meteorit som landar också när allting är för jävligt? Okej. Okay. Studsar du inte? Du behöver en sko. Nej, jag behöver... Ja, en sko, ja. Yes. Vatten. Jaha, nu sitter... Ja, nu har jag drunknat i... Eller, jag drunknar inte, men alltså... Kan inte jag få låna ditt svärd medan jag försvarar vårt hus? Ja, det är rättvist här. Åh oh, nej! Det var mer än en! Åh oh, nej! Ah! Hur är du? Se, de ramlar i hålet nu. Så här då. Jag har fått en armstealer också. Jag vet inte riktigt. Jag undrar varför jag har gått hit egentligen. För det här känns inte så bra. Ah! Maloki. Ja. Yay! Jag ska bara i panik. Ja, nu vet. Här är en fackla. Det känns som att vi har varit här. Oh, I have grappling hook. Nu fick jag den. Den har jag slängt på dig. Vidus vital organs. Jaha, här har jag dött. Tidigare. Jaha. Jag bara, nej, jag kan inte komma härifrån. Det är dumt av den där hammaren var att försvara. Förstå. Kommer jag på. Ah! Oh, shit, pommes frites! Du Vad är det du doing? Kom in ett öga! Alltså den här var inte så bra. Bygg istället du. Jag har ingenting att bygga med. Måste... Här har du. Hjopp. Vänta, jag är den där bara. Oj, det är en liten orange eller lila fisk. Den här kommer att bli av med den för den. Corrupt goldfisk. Där har du en sån och så kan du få lite vägg. En dörr. Vi börjar med en dörr. Du har fått en dörr. Jag vet. Oj, shit. Finns... Ebon Stone. Nej, okej, okay, då var det fel. Ja. Den kan du droppa i box. Ja, men den är bra. Nej, fångade jag den igen? Så. Vägg. Stone wall, ska vi se. Jag vet inte, men det kan vara onödigt att jag är här borta och springer. Åh, vad mycket zombies. Åh, mycket pengar. Har vi någon granat? Jag har ju sett dynamit, men jag vet inte om jag har på. Jag har sett för mycket i en film med dynamit. Det går inte bra. Ska finnas en låda med massa bomber i vårt dock bara? Ja, men jag tar en granat nu här nu. Jag tycker ja, jag har stängt dörren där så att du får kasta från balkongen. Men det går ju inte. Men nu kan de låta mig vara. De måste se hål i. Nej, det kan de tydligen inte. Mm. Ah, jag orkade inte med där borta. Men gå upp till nurse här uppe, Holly, och hela dig innan du går iväg. Bra att du sa något, ja, det var gott. Oj! Ja, du gjorde det förra gången, jag lyckades inte säga någonting. Jag kanske ska stänga här.
I managed to sew your face back on. Be more careful next time. Okej. Okay. I don't give happy endings, säger hon hela tiden till mig. Jag förstår inte varför hon alltid håller på och tjatar om det. Kanske för att hon läser dina tankar. Vems tankar läser hon? Johannas. Det är bara 5% korrekt. Det är inte så fort. Men blev det en stor värld eller en liten värld? Jag missade den när ni höll på. Vi gjorde en liten. Okay. Kanske därför allting händer på samma gång. Det är så här. Så för tidsaspekten blir också liten då liksom. Ja. Det blir en morgon. Det är bra att du dödar eller liksom. Så. Försvinner zombiesen när det blir morgon eller går iväg? Okay. Gör de? Försvinner de? De går iväg. Är det så spöken nu? Alltså, visst är jag mycket längre efter er hela tiden? Ja. Än vadå? Men, eller... Det är så långsamt. Det är grejer i den där. Giff. Kom på att jag kanske skulle ta... Ner här, dör jag då. Jag måste testa. Men typ... Nej, jag har inga pengar som är värt något. Haha. Okej, okay. Here goes! Jag vågar inte riktigt, så vi kör grappling hook hela vägen. För ni har ju inga facklor här nere, jag vet inte hur ni... Alltså jag har ju en lyshjälm. Så att jag sätter typ aldrig ut facklor. Du ska köpa inte det också så du har den. Det är bra att ha när man utforskar som ny i spelet och ha en liten mining helmet. Men jag behöver min defense. Ta den för mig. 8 guld ska man få den, okej. Okay. Rotten chunk, looks tasty. I don't think yes, so. Yes, den ska man använda på de andra små. Man kan ju fälla dem. Tror jag. Worm tooth. Här är eran wannabe elevator. Den tycker jag gräva. Det här kommer ta ett år. Ja, det blir säkert bra. Wee. Egentligen behöver jag lite vatten. Okej, du har alltså gått ner i det här hålet, tror jag. Ja. Wee. Det här är ju awesome. Det ja. Ja, men vi är två nu. Ja, men att det är så stor skillnad. Jag tar den ena sidan så tar jag. Ja, vilken sida ska jag ta då? För jag fick en känsla av att vi tog samma sida. Nej, vi tog. Jag tar den vänster. Då tar jag höger. Jag får lite kramp i handen att hålla ner. Ja, jo, faktiskt. Man blir lite så här trött i musfingret, höll jag på att säga. Jag ska bara... Vad fan? Jag håller på att sätta ut ljus här. Jaha, är det det du gör? Så. Varför går inte din sida lika fort som min sida? Du har säkert snabbare steg på att slå runt attack-speeden. Säkert. Wee. Och du har den där äglet-grejen. Åh, svart! Ni har varit här, va? Ja. Här är det ju... Saker. Eller? Ja, ish. Typ, liksom. Vart gick ni ner någonstans, sa ni? Vi... Alltså, ja, mellan husen gick vi ner. Wannabe Halloween. Vadå, fanns det något här, eller? Nej, det var ni har varit där. Shurikens! Alltså, jag orkar inte använda shurikens.
Jag kan försöka. Finns det något vatten längst ner eller? Nej. Nej. Men vi kanske kan fixa. Vänta, 2 sekunder. Kommer. Ja, nu är det lite för lite vatten. Vänta, hjälp till att gräva. Vänta, jag fick... Okej, det är som det. Jag kan mer så här. Nu är det mer vatten. Jaha, en hink. Nu kommer det vatten. Nu glömde jag ju för sig... Jag kommer strax, jag skulle ju fixa en sak. Va? Nu har vi vatten. Så kom han ner och så gick han upp igen. Ja, just, det blir ju inget... så mycket vatten man behöver. Nu är det bara ett problem om vi ramlar igenom någonstans. Vänta, är jag under... Det ska ju inte vara längst ner i häll där vattnet. Så ska man bara ramla. Ja, men nu har vi inte grävt så långt. Så det är bra att vi har vatten här. Nu finns det vatten, så det är bara ramla. Jaha. Tänk ni nu då? Dör inte. Ja, Maloki, hej. Där är du. Ja, jag håller på och gräver här. Undrar om det här är rätt. Nej! Blue slime! Vi går. Men alltså, ja just det. Okej, vi stänger. Nej, jag tog bort dörren. Det var ju inte så smart. Där, mining helmet, varsågod. Tack. Och så kan du få den där, varsågod. Jag ska bara stänga här borta. Och han löser bara runt en kista. Det är säkert jättebra. Så. Men. Jag vill inte ta paus och grejer här. Vidde, du gräver snett. Ja, jag misstänkte att det inte skulle bli rakt. Med 2 block typ. Okej, vänta. Här. Kanske. Om du gräver på din sida. Men jag höll ju på och grävde på min sida. Är det fortfarande snett? Ja, nu kommer vi rätt. Så, nu. Får vi en sån här... Mining helmet får gärna komma ner. Ja. Nice. Bygger du en sån här liten skyddsruta där uppe bara? Så vi kan andas snart. Alltså kommer det inte ett hål snart? Bygg bara ovanför oss! Då går man och andas man, kör på och sen gräver man. Eller så stoppar du bara, så som du gjorde så där fint förra gången. Bara, nej, men alltså, och så är det ju ett hål här. Här kan man ju andas. Bra, jag går bort hit så länge. Du kan ju gräva nu. Så, vet, om du bara fortsätter gräva så kommer du inte hinna bort. Okej, nu har jag varit en fint. Nej, nej. Ja, kommer ju inte. Nej, dö inte. Det var ju onödigt. Nej, men hörni, ni, ni kunde inte mig själv, hörni. Men jag måste ju andas här uppe. Mining helmet. Mining helmet. Hon blir skrämt. Men jag var ju tvungen att simma upp och andas. Nej, men det var ju ett hål precis där vi var. Och nej, var... jag måste upp här. Oj, fan vad långt det är vatten. Men det var ju ett hål precis för det. Ja, men det här är mycket roligare. Om vi gräver klart här så är vi snart igenom. Oj, åh, kolla. Gräv nu ut sidan istället. Men det är år här. Ja, men hade vi bara grävt igenom så hade vi varit ute nu och vi hade haft luft kvar. Det tycker jag ni är dåliga på att planera. Gräv vänster, höger kila ni andra, tack. Höger? Ja, jag gräver höger kila. Jag gräver så, höger. Och så igenom här. Hjärta. Maloki, ta hjärtat. Inte ner, igenom här. Så det försvinner. Maloki, ta hjärtat till vänster. Ja, men hjälp. Det kommer ju bara bli vatten överallt. Ja, ta en hammare. Men varför gräver jag sönder marken för? Gör, ja, låt det vara bara. Låt det rinna igen. Oj, shit vad mycket hjärtan det var här. Nu kan inte jag låta bli att ta ett. Men du behöver typ bara ett till. Jag behöver typ ja, jag har 360 i liv nu. Så ska vi se. Du. Jag kommer lägga sönder innan jag kommer över. På kista, min. What are you doing? Jag dör. Det är onödigt. Gör inte det. Vänta, jag har en sån här grappling hook här, men jag ska ha död. Jaha,
Så vi bara bygger en liten vägg här borta. Jag ska se, jag har något att bygga med. Det här är dört. Du. Kolla, en kista. Den var ju tom. Jag vill inte bygga ut i hamnen, hon får ju ta sig igenom. Nej, men bara lite. Va? Vad gör ni för något? Nej, men så vi inte har så mycket vatten med oss. Tipsa att hoppa upp från vattnet, man åker. Ja, men jag har en massa... Jag kan andas ändå. Johanna, kom in här. Ja, kom in. Jag tänkte jag skulle ta mitt hjärta. Det är silver här. Jag har en fråga. Regenerar man fortare om man har mer liv? Nej. Nej. Det tycker jag att man borde. Det gör man ju i vissa spel. Nu tycker jag vi gräver. Ah, pengar. För nu har vi ju ganska lite vatten. Så då klarar vi oss inte längre. Motherfucking slimes. Får man säga så? Ja. Är det så här national television nu som man får säga fulla saker? Alltså när man spelar ett vinkel där. När man spelar med mig får man nog säga ungefär vad man vill. Höger, va? För oss. Yes. Vi behöver inte så mycket silver. Vadå inte behöver? Vi har ju vi behöver bara sån här annat. Men det kanske går att byta till sig mot någonting annat som man inte behöver. Ja. Eller vänta, tvärtom. Eller har jag spelat för mycket WoW? Det är liksom såhär, Mats! Ja. Ah! Oh shit! Men det är ett stort hål här nere, så vi klarar oss utan andas. Ja, vi hade slut på luft. Ah! Wee! Vad guld där uppe. Det missade jag. Ja, och sen, så här, en gång så hade jag brist på cobwebs. Så nu när jag hittar cobwebs blir jag alldeles lycklig och tar allting. Här fanns det också guld. Oh, jag har en till kompis typ som har terraria som vi bjuder med nästa gång. Han är på UP i kongressen just nu, så att han är lite upptagen. Vänta. Enda problemet är ju att det så här, kan bli svårt att samordna att alla ska vara på samma ställe. Jag har min grappling redan. Okej. Ah! Shit, vad mycket gris som hände samtidigt. Men vem är det som skjuter på mig precis hela tiden? Var försiktiga nu. Sluta gå på den. Den är här till höger om mig. Ja, så, nu är den borta. Då ska vi se, då ska vi bara ta reda på vart vi ska vara. Jag tror att det är här. Nu behöver vi det där vattnet igen. Låt det vara sån där så jag kan ramla ner. Oj, det är lava där. Jag är uppmärksam. Nu ska vi se. Böja så det är lite djupare. Nej. Så att du kan ramla ner i vattnet. Är det här? Inte rakt. Vart är det? Nu kommer jag. Jaha, så här alltså. Var försiktig. Alltså jag tycker inte riktigt... Ja, där, låt det vara så där, som jag kommer ner i det hålet. Stå bara så där så jag kommer in i det hålet. Här. Yay. Okej. Koka vattnet om man gör så där. Nej, men det blir så här. Man får vara lite försiktig. Så, vi överlevde! Yay! Nu kommer vi förlora allt vatten, så nästa gång så kommer vi vara helt kör. Så kommer vi få lite tål, tack. Där. Ja, lite vatten, men jag tror inte det räcker för att... En sak jag var säker, den som provar hoppa ner här först är Johanna, för att hon tar inte fallskada. Ja. Nej, men jag tar skada av lava har jag märkt. Men det tittar ju just nu.
det är, ser ni vad mycket guld där är vid den där ena, vid andra änden av den här sidan? Mm. Frågan om det bara om det är guld eller om det är iron ore. Nej, det är, eller, men det ser ut som guld. Frågan är, har vi vatten tillräckligt för det här lavan? Det är ju redan obsidian på. Nu försvann den. Dang, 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 dang. Det är nu vi behöver ta oss upp och ta det där som är där uppe, där vi strök av. Så jag går upp och sitter där. Det kommer ta en stund, så vi kan utforska det här. Så bygg, vänta, kan du bygga väggar där nere så att vattnet samlas lite så vi har en lit, så det inte bara rinner iväg. Men måste du, hör du? Vad gör ni? Bråkar ni? Här? Ja. Där, precis här nedanför. Ja. Kan du göra bara lite väggar på sidorna så att när vattnet ramlar ner sen? Jag klart gärna. Så går jag upp här. Jag har vatten här. Ja, men nu ska jag hämta mycket vatten. Men jag har lite vatten. Nej! Varför gjorde jag så där? Det var ju jättedumt. Bygg under den bara. Inte plocka där. Gå längre ner bara. Det här kommer ta ett år. Oh shit! Mother slime is waiting for me. Men jag borde kunna döda henne utan att... Wee! Tack för att du sa till innan. Vadå? Men hon ska ju hämta mycket vatten där uppe ändå så. Ah, fel knapp! Nej! Oj! Oh, nej! Nej! Vad hände? Jag håller på att försöka... Det är en mother slime där uppe som är i vägen. Vad jobbigt. Så, men nu har vi vatten här. Ja. Men det är mer lava där nere. Ja, det tar vi nästa gång. Men jag kan använda min mirror kanske. Nej, vi har inte synt av rätt. Det kommer ju ner saker. Ja, så att monster uppe. Det här kommer inte räcka. Men ah! Oj, hoppsan. Det är han med mining. Och ingen säger till mig att jag har så där lite liv heller. Det kan inte ni se. Eller jo, det kan ni ju för. Jag hade ju typ såhär två i liv. Han går upp och hämtar vatten så kan vi stå här och dö så länge. Nej, jag ska inte dö. Nej, men... Jag regenerar. Du kan försvara mig medan jag hämtar chips. Okej. Det jobbiga är att inte du kommer kunna ge mig chipsen när du kommer tillbaka. Här är det du som flåsar så förskräckligt. Ja. Jag har mining pants här, är det bra? Mining pants? Ja. Any defense? Nej, de var inget bra. Hallå. Hallå. Har man hittat vatten eller? Nej. Eller på bygget så att det inte försvinner på vägen. Jag hittade ett skelett med mining pants på. De ligger här. Eftersom att vi har en rak, ett rakt hål. Mm-hmm. Så fort vi släpper på vatten så kommer det inte försvinna iväg någonstans. Det kommer bara gå rätt ner. True. Ser du? Sen behöver jag ju se vart jag ska någonstans. Upp. Ja, jo, men det är bra om jag ser väggarna som... Vi har lite bredare än bara två väggar ibland. Och jag använder min grappling så vill jag veta vart mining fan. Mining pants? Ja, de satt på skelettet som jag dödade medan du hämtar chips. Oh. Så nu tycker jag att jag ska få chips i present. Eftersom jag är så duktig. Men det är så här, hur ska du handla över det liksom? Jag är ju precis här, ge mig chips. Hallå. Här är lite vatten. Nej. Nah. Jag kan inte mina igenom det här, tror jag. Nej, inte jag heller. Vi bara... Men... Där, ska se. Jag har ingen dynamit med mig. Mm. Alltså, om du tänker kasta dynamit tänker inte jag vara där. Nej, jag har tydligen en dörr. Jag vet inte riktigt hur jag planerar det.
Det är någon som kastar ner facklor. Nu, vatten! Vatten! Water! Okej, okay, men räcker det den här? Vi behöver kanske mycket vatten, så vi bygger en bäck här. Alltså, jag bara tänkte så här, kommer ja, vatten... Ja, det jag försökte göra. Men... Det var inte så mycket vatten. Vart hittade du vatten? Jag hittade på vägen, så att jag gräver ut lite vatten här. Okej, vi stängde av typ skitmycket vatten någonstans. Ja, jag vet. Jag kommer snart till den. Okej. Så. Gud, vi kommer dö sen. Varför har du ingen tilltro till våran förträfflighet för? Ja, jag bygger lite här så vi... Jag har ju en sån här, kolla. Woho, tjupo. Tänkte jag. Jag tycker det är roligt att den här studsar liksom neråt. Så man får sikta lite högre upp än vad man ska. Nu har vi ett lufthål här sen. Okej, ja, smart. Det är väldigt långt bort. Men stopp, du släppte ju bort från aslångt till vänster. Varför simmar fladdermusen? Alltså, vad ska han annars göra? Drunkna. Han simmar inte, han drunknar. Mm. Nej, han kom upp från vårt helvete hål där, släppte ner vatten och så kom det upp en fladdermus där. Jag bara, okej. Mm. Det är bra. Jag tror vi kan... Vi försöker bygga under oss här. Så, kan jag stå här. Okej. Okay. Ja, man kan simma uppåt i vattenfall. Ja! Wee! I can come up! Det är sättet att man använder lite uppåt. Come for me! I såhär survival mode. Jag har sett att de simmar uppåt i vattenfall där och ser helt hundbitet ut, för att alltså, det borde man inte kunna göra. Jag kommer fram till en sak, att det är dumt att vi har skurit av så mycket som vi gjort här borta. Shit, vad mycket uppåt jag kom. Hej Per! Jag kan hjälpa dig, ja. Jag lyser också. Men behöver vi mer vatten egentligen? Det är ganska mycket här nere nu. Så jag vet inte. Då tar vi det här också, nu tar det på. Ja, jag åker ner nu. Kan man inte åka ner fortare? Nej, inte bara i vatten. Det var ganska roligt, för att vi hade kommit jävligt långt ner förut. Mm-hmm. Nästan ner till hell, och släppte vi ner vatten. Sen åkte man så här. Mm. Ett antal tusen yards. Och tänk på att du förlorar luft hela tiden. Oh, smart. Yes. Så du kan behöva gå till sidan och sen går man in igen. Ah! Och så kommer det en sån här brun slime, jag ser dem ju inte. Så, jag fyller på en massa vatten här. Så har vi ett extra hål med vatten om det kommer mer vatten som blir som inte följer med oss ner nu, men som vi kan fylla på sen. Och så finns det ett lufthål här nere. Den går ner. Så. Du menar för mig som ska gräva det här i helvete? Ja, men det är inte vårt fel att vi inte kan. Nej, nu är det snett. Just nu eller vad? Mm. Så, nu är det rätt. Här ska det vara. Jag står här så länge. Kan... Hello! Så ser jag vart jag ska någonstans. Do you like bees? Oh! Vad hände där? Oh my god! Det kommer demoner och typ... Ja, de är roliga. Jag dog.